Hej alla SSK-are. Fredrik Sontag här, back i SSK. Jag vill önska er en riktigt god jul. Jag hoppas att du tar med er släkt och vänner på hemmamatchen den 26/12 då vi möter Timrå. Klockan 16 släpper vi pucken. Var på plats då. Och du, gör som jag. Ge bort biljetter till matchen i julklapp. Köp den på Luna Biljettcentrum eller Turistbyrån i Södertälje så ingår ett snyggt julkuvert. Var kringlorna bakas, det vet vi ju var och en. De bakas ej på Smögen, ej heller ut i fler. Man talar om Nordens Venedig och Oskarshamn, men glömmer det vårt största namn. Min far bor i Södertälje, min mor bor i Södertälje.